Nu har vi med oss en bekanting. Det är Leif Tollefsen från Malmö, ja. Från Skåne. Ja, hallås. Jag sitter här i Limhamns hamn och tittar på solglittret. Ja. Ja, och jag kommer naturligtvis in i någonting som jag inte ringer om. Ni pratar väl om annat? Ni pratar om tv. Ja, det gör vi. Ja. Visste du det? Du brukar aldrig lyssna, du bara ringer nej, ändå. Nej, men jag har hört på det ni har sagt nu när jag satt och väntat. Ja, hur lyssnar du då? Hur lyssnar du, Leif? Ja, det enda jag kan säga om tv är... Vänta, hur lyssnar du på radioprogrammet? Jag lyssnar här i mobilen. Ja, bra. Det är modern människa. Kom igen. Alltså det enda jag kan säga om tv, det kan inte få dem att sluta att spela musik i alla möjliga och omöjliga situationer. Och för det här var fina naturprogram och andra program, en massa dum musik. Tycker du inte det blir stämningshöjande då? Vi har stämning nog. Där är stämning nog i bilderna. Alltså om det nu var någon lite fin musik i bakgrunden som de tonar ner när de pratar, men icke. När man är ute i skogen, då hör man ju aldrig det där. När man är ute själv alltså. Nej, då behöver man inte höra det tv heller. Leif. Men det var inte därför jag ringde. Nej, jag misstänkte det. Utan det är för detta med FN och de så kallade palestinierna. Aha. Alltså bara det de gör, de spelar bluffpoker. Leif, de så kallade palestinierna spelar bluffpoker. Vadå så kallade? De är ju palestinier. Nej, det finns inga palestinier. Det finns inget folk som heter palestinier. Det finns inget land som heter Palestina. Det är ett gammalt skällsord sedan tusentals år tillbaks. Är det här någon Guds grej nu, Leif? Vad sa du? Är det någon grej som har med Gud att göra eller något? Ja, det är klart. Det är ju Israel det handlar om. Det är ju det Israel det handlar om. Ja, ja. Och alltså, de här så kallade palestinierna, de har i sina stadgar att deras mål är att utrota Israel. Hur kan det gå ihop med FN:s stadgar? Så är det inte alls. Du kan inte dra alla över en kam. Du kan inte dra alla över en kam. Det sitter en jävla massa människor under en blockad. De sitter i ett fängelse där. Du, berätta om vilddjuret istället, när det ska komma. Det är roligare. Ja, varför är det inte roligt om att berätta om det som händer nu idag? Därför att det är alltid kul att höra när du spår framtiden, för det brukar inte ramla in. Vad är vilddjuret för något? Va? Ulrika undrar vad vilddjuret är. Vet du inte vad vilddjuret är? Nej, det är därför hon ställer frågan. Kan vi göra tv på det? Mr. 666. Antikrist som framträder, och jag tror det är kopplat till den ekonomiska krisen. Han kommer med den slutliga lösningen hur man fixar ekonomin och det nya penningssystemet. Och det är mycket nära förestående. Ja, det skulle kommit den 11 september, men där fick du kina. Nej. Jag gjorde fel som sa att det skulle hända någonting specifikt. Det hände någonting mycket specifikt. Ja, att din förutsägelse sprack. Nej, det är att vi gick in i det sista decenniet på denna tidsålder. Det hände. Mm. Och det kommer ni bli varse. Ja, du säger det. Men jag gjorde fel som preciserat. Jag trodde skulle hända. Jag trodde alltså att Antikrist skulle presentera sig. Ja. Men det gjorde han inte. Han dröjer fortfarande lite grann. Men han står i kulisserna och stampar. Kan man göra något tv-program med honom? Ja, visst kan du det. Ja. Vi kan väl intervjua Barack Obama. Oj. En svart barack i ett vitt hus. Men vet du, han är väl inte antikrist också? Hur vet du det? Nej, jag ställde frågan. Jag håller ju inte med dig om de här gudsgrejerna, det vet du. Men... Det är mycket som pekar på att det är honom. Och det är mycket sprit i Amerika. Ja. Det är mycket sprit i Amerika. Jaha. Ja. Och det är många som tror det. Men, ja, men det är massa att det är sån här jävla kristen tokhöger, det vet du. Du snackar så mycket skit om det du inte vet. Du vet väl ingenting om kristen tro. Kom ner här så kan vi ha något. Jag vet att det är en tro och jag tror ju inte på tro. Nej. Ja, men det är bättre att veta att man är troende än tro att man är vetande. Nej, jag tror inte. Ja, jag vet att jag vet, det är skillnaden. Du vet. Leif, vad ser du helst på tv? Välkommen. Vad ser du helst på tv? Vi skiter i Jesus snacken nu. Vad ser du helst på tv? Du är välkommen till Skåne och få lite upplysning. Ja, det är bra. Och lite spel i kroga. Jag hämtar dig vid Sturup. Ja, det är bra. Du, Leif, vad ser du helst på tv? Ja, jag ser mycket på naturprogram. Ja.
Och så tycker jag På spåret, det är ett toppenprogram. Ja. Och jag har fått 2 biljetter som min äldste son när jag ska åka till Göteborg den 30 i nästa månad och få vara publik på spåret. Jag tackar, ja. Ja. Här ser du, Göteborg här på västsidan, här kan man. Ja, det är bra. Du, hälsa vilddjuret. Nej, det ska absolut inte hjälpa. Vi har en trevlig helg. Hej så länge. Ja, detsamma till dig. Hej, hej, hej.